Bomba. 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 Säga. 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 Varm. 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 Måla. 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 Inbjudan. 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 Gaffel. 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 Blomma. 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 Muskel. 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 Grön. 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 Mynt. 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 Bomba. Bomba. Säga. Säga. Varm. Varm. Måla. Måla. Inbjudan. Inbjudan. Gaffel. Gaffel. Blomma. Blomma. Muskel. Muskel. Grön. Grön. Mynt. Mynt. Ung. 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 Läkare. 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 Sylt. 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 Fjäril. Fjäril. Fjäril.
Fjäril. Hitta. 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 Moster. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Sjuk. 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 Tryck. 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 Stå. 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 Ung. Ung. Läkare. Läkare. Sylt. Sylt. Fjäril. Fjäril. Hitta. Hitta. Moster. Moster. Kolla på. Kolla på. Sjuk. Sjuk. Tryck. Tryck. Stå. Stå. Springa. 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 Bakom. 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 Steka. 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 Dö. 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 Näsa. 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 Ensam. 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 Lätt. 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 Kontanter. Kontanter.
kontanter kontanter golv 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 middag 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 springa springa bakom bakom steka steka dö dö näsa näsa ensam ensam lätt lätt kontanter kontanter golv golv middag middag läsa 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 svår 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 potatis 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 mor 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 anteckningsbok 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 bra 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 ner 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 använda sig av använda sig av använda sig av använda sig av ha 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 ledsen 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 läsa läsa svår svår potatis
Potatis. Mor. Mor. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Bra. Bra. Ner. Ner. Använda sig av. Använda sig av. Ha. Ha. Ledsen. Ledsen. Kläder. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Klassrum. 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 Levande. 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 Stol. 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 Grå. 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 Vilja. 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 Gammal. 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 Sjuksköterska. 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 Sköldpadda. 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 Kläder. Kläder. Tvärs över. Tvärs över. Klassrum. Klassrum. Levande. Levande. Stol. Stol. Grå. Grå. Vilja. Vilja. Gammal. Gammal. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Sköldpadda. Sköldpadda.
Vegetabiliska. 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 Sova. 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 Byta. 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 Lila. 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 Tvätta. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Polis. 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 Dörr. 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 Chef. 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 Yeah. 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 Vegetabiliska. Vegetabiliska. Sova. Sova. Byta. Byta. Lila. Lila. Tvätta. Tvätta. Ha på sig. Ha på sig. Polis. Polis. Dörr. Dörr. Chef. Chef. Ge. Ge. Skede. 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 Flytta. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Lyssna. Lyssna. Lyssna.
Lyssna. Björn. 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 Examen. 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 Minne. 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 Betala. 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 Promenad. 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 Resa. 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 Skede. Skede. Flytta. Flytta. Ring upp. Ring upp. Lyssna. Lyssna. Björn. Björn. Examen. Examen. Minne. Minne. Betala. Betala. Promenad. Promenad. Resa. Resa. Armbåge. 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 Häftigt. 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 Håll. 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 Hoppas. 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 Hål. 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 Blåsigt. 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 Ansikte. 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 Snabb. Snabb.
snabb, snabb, vän, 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 döda, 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 armbåge, armbåge, häftigt, häftigt, håll, håll, hoppas, hoppas, hål, hål, blåsigt, blåsigt, ansikte, ansikte, snabb, snabb, vän, vän, döda, döda, fröken, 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 glädje, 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 får, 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 djur, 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 lära sig, lära sig, lära sig, lära sig, smörgås, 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 molning, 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 anka, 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 tala, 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 gå, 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 fröken, fröken, glädje, glädje, får,
får djur djur lära sig lära sig smörgås smörgås molning molning anka anka tala tala gå gå äpple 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 blåsa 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 hjälp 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 peppar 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 växa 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 frukost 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 svart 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 fattig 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 hi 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 dansa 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 äpple äpple blåsa blåsa hjälp hjälp peppar peppar växa växa frukost frukost svart svart fattig fattig hi hi dansa dansa
Våt. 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 Simma. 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 Tand. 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 Väder. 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 Botten. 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 Tur. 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 Av. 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 Dålig. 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 Förmögenhet. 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 Anlända. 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 Våt. Våt. Simma. Simma. Tand. Tand. Väder. Väder. Botten. Botten. Tur. Tur. Av. Av. Dålig. Dålig. Förmögenhet. Förmögenhet. Anlända. Anlända. Innan. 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 Små. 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 Schema. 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 Socker. Socker. Socker.
Socker. Ursäkt. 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 Mycket. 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 Träffa. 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 Lära. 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 Smutsig. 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 Jobb. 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 Innan. Innan. Små. Små. Schema. Schema. Socker. Socker. Ursäkt. Ursäkt. Mycket. Mycket. Träffa. Träffa. Lära. Lära. Smutsig. Smutsig. Jobb. Jobb. Måltid. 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 Tjock. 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 Nacke. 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 Närvarande. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Bro. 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 Ägg. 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 Se. Se.
Se. Se. Besök. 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 Studerande. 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 Måltid. Måltid. Tjock. Tjock. Nacke. Nacke. Närvarande. Närvarande. Njut av. Njut av. Bro. Bro. Ägg. Ägg. Se. Se. Besök. Besök. Studerande. Studerande. I. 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 Igen. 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 Dyr. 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 Strumpor. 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 Byxor. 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 Penna. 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 Ringa. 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 Knä. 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 Kort. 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 Köpa. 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 I. I. Igen. Igen. Dyr.
dyr, strumpor, strumpor, byxor, byxor, penna, penna, ringa, ringa, knä, knä, kort, kort, köpa, köpa, bröst, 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 sitta, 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 tumme, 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 kanin, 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 brun, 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 tå, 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 mygga, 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 blod, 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 nej, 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 samla, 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 bröst, bröst, sitta, sitta, tumme, tumme, kanin, kanin, brun, brun, tå, tå, mygga, mygga, blod, blod, nej, nej, samla, samla,
Klocka. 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 Lång. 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 Efter. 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 Stark. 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 Gul. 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 Hata. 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 Både. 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 Prova. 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 Flygplan. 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 Flyga. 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 Klocka. Klocka. Lång. Lång. Efter. Efter. Stark. Stark. Gul. Gul. Hata. Hata. Både. Både. Prova. Prova. Flygplan. Flygplan. Flyga. Flyga. Skriva. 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 Kyckling. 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 Baka. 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 Fisk. Fisk. Fisk.
Fisk. Elefant. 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 Hud. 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 Kjol. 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 Lejon. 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 Tunn. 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 Ben. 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 Skriva. Skriva. Kyckling. Kyckling. Baka. Baka. Fisk. Fisk. Elefant. Elefant. Hud. Hud. Kjol. Kjol. Lejon. Lejon. Tunn. Tunn. Ben. Ben. Ön. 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 Brandman. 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 Fånga. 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 Göra. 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 Rök. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Förlåt. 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 Sluta. Sluta.
Sluta. Sluta. Kör. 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 Modig. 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 Ön. Ön. Brandman. Brandman. Fånga. Fånga. Göra. Göra. Rök. Rök. Ha kvar. Ha kvar. Förlåt. Förlåt. Sluta. Sluta. Kör. Kör. Modig. Modig. Vatten. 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 Gryta. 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 Leva. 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 Runda. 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 Mänsklig. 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 Mormor. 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 Kock. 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 På. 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 Hemlighet. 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 Sax. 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 Vatten. Vatten. Gryta. Gryta. Leva.
Leva. Runda. Runda. Mänsklig. Mänsklig. Mormor. Mormor. Kock. Kock. På. På. Hemlighet. Hemlighet. Sax. Sax. Tidigt. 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 Svag. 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 Komma. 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 Ljuv. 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 Tärningar. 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 Tror. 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 Ut. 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 Kall. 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 Brorsan. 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 Mage. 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 Tidigt. Tidigt. Svag. Svag. Komma. Komma. Ljuv. Ljuv. Tärningar. Tärningar. Tror. Tror. Ut. Ut. Kall. Kall. Brorsan. Brorsan. Mage. Mage.
Myra. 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 Hoppa. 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 Kök. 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 Stövlar. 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 Runt. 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 Bild. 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 Tacka. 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 Öra. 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 Fläsk. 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 Hatt. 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 Myra. Myra. Hoppa. Hoppa. Kök. Kök. Stövlar. Stövlar. Runt. Runt. Bild. Bild. Tacka. Tacka. Öra. Öra. Fläsk. Fläsk. Hatt. Hatt. Vakt. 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 Leende. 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 Göra. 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 Linjal. Linjal. Linjal.
Linjal. Hund. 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 Hungrig. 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 Oroa. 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 Avsluta. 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 Färg. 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 Fotboll. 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 Vakt. Vakt. Leende. Leende. Göra. Göra. Linjal. Linjal. Hund. Hund. Hungrig. Hungrig. Oroa. Oroa. Avsluta. Avsluta. Färg. Färg. Fotboll. Fotboll. Skjorta. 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 Prata. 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 Slips. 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 Låg. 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 Dryck. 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 Torr. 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 Fabrik. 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 Lim. Lim.
Lim. Lim. Öga. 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 Rösta. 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 Skjorta. Skjorta. Prata. Prata. Slips. Slips. Låg. Låg. Dryck. Dryck. Torr. Torr. Fabrik. Fabrik. Lim. Lim. Öga. Öga. Rösta. Rösta. Hjälte. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Jacka. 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 Farbror. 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 Äta. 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 Familj. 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 Hög. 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 Klar. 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 Gym. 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 Passera. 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 Hjälte. Hjälte. Gifta sig. Gifta sig. Jacka.
Jacka. Farbror. Farbror. Äta. Äta. Familj. Familj. Hög. Hög. Klar. Klar. Gym. Gym. Passera. Passera. Ton. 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 Följ. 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 Borsta. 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 Hård. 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 Frånvarande. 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 Sväng. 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 Kvinna. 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 B. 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 Skära. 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 Väska. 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 Ton. Ton. Följ. Följ. Borsta. Borsta. Hård. Hård. Frånvarande. Frånvarande. Sväng. Sväng. Kvinna. Kvinna. B. B. Skära. Skära. Väska. Väska.
Skog. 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 Gråta. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Vild. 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 Stor. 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 Bära. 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 Enorm. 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 Get. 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 Stolthet. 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 Dra. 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 Skog. Skog. Gråta. Gråta. Tycka om. Tycka om. Vild. Vild. Stor. Stor. Bära. Bära. Enorm. Enorm. Get. Get. Stolthet. Stolthet. Dra. Dra. Axel. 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 Bära. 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 Skratt. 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 Falla. Falla. Falla.
Sala. Häst. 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 Galen. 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 Långsam. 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 Sälja. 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 Godis. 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 Jaga. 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 Axel. Axel. Bära. Bära. Skratt. Skratt. Falla. Falla. Häst. Häst. Galen. Galen. Långsam. Långsam. Sälja. Sälja. Godis. Godis. Jaga. Jaga. Tillbaka. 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 Räkna. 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 Fråga. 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 Volleyboll. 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 Mjölk. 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 Skicka. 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 Vänta. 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 Behöver. Behöver.
Behöver. Behöver. Rena. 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 Bota. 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 Tillbaka. Tillbaka. Räkna. Räkna. Fråga. Fråga. Volleyboll. Volleyboll. Mjölk. Mjölk. Skicka. Skicka. Vänta. Vänta. Behöver. Behöver. Rena. Rena. Bota. Bota. Resten. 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 Bakåt. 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 Arg. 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 Bröd. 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 Beröm. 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 Rädsla. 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 Bok. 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 Hacka. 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 Dotter. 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 Tallrik. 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 Resten. Resten. Bakåt. Bakåt. Arg.
arg, bröd, bröd, beröm, beröm, rädsla, rädsla. Bok. Bok. Hacka. Hacka. Dotter. Dotter. Tallrik. Tallrik. Fylla. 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 Törstig. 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 Kropp, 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 ful, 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 ful. Barberar. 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 Nötkött. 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 Tå. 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 Arm. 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 Silver, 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 silver. Meddelande, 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 meddelande. Fylla. Fylla. Törstig. Törstig. Kropp. Kropp. Ful. Ful. Barberar. Barberar. Nötkött. Nötkött. Tå. Tå. Arm. Arm. Silver. Silver. Meddelande. Meddelande.
Gris. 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 Sur. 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 Kontrollera. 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 Låna. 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 Nu. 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 Baseball. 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 Spela. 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 Mat. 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 Fängelse. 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 Ko. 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 Gris. Gris. Sur. Sur. Kontrollera. Kontrollera. Låna. Låna. Nu. Nu. Baseball. Baseball. Spela. Spela. Mat. Mat. Fängelse. Fängelse. Gå. Gå. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Mun. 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 Höger. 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 Ris. Ris. Ris.
ris. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Sätta. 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 Snabbt. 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 Dröm. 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 Seger. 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 Skal. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Mun. Mun. Höger. Höger. Ris. Ris. Skaffa sig. Skaffa sig. Sätta. Sätta. Snabbt. Snabbt. Dröm. Dröm. Seger. Seger. Skal. Skal. Sjunga. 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 Farfar. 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 Cykel. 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 Tillsammans. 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 Skrika. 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 Kärlek. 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 Växla. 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 Par. Par.
par, par, katt, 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 bra, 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 sjunga, sjunga, farfar, farfar, cykel, cykel, tillsammans, tillsammans, skrika, skrika, kärlek, kärlek, växla, växla, par, par, katt, katt, bra, bra, kniv, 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 fot, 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 dal, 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 punkt, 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 lärare, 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 skrivbord, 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 lektion, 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 orm, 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 blå, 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 suddgummi, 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 kniv, kniv, fot, fot, dal,
dal punkt punkt lärare lärare skrivbord skrivbord lektion lektion orm orm blå blå suddgummi suddgummi kust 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 läsa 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 trädgård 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 söt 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 färsk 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 älskling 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 post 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 steg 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 tandläkare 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 ha sönder ha sönder ha sönder ha sönder kust kust läsa läsa trädgård trädgård söt söt färsk färsk älskling älskling post post steg steg tandläkare tandläkare ha sönder ha sönder
Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Billig. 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 Plocka. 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 Mot. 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 Drake. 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 Mus. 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 Studie. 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 Lögn. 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 Förstå. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Känna till. Känna till. Billig. Billig. Plocka. Plocka. Mot. Mot. Drake. Drake. Mus. Mus. Studie. Studie. Lögn. Lögn. Förstå. Förstå. Koka upp. Koka upp.